Ni är hjärtligt välkomna till 2018s höstmöte. Jag tackar särskilt också Hemvärnets musikkårs och er trumpetare för det var flygvapnets igenkänningssignal som de spelade. Som sagt var, det är dags för höstmöte och det är ett speciellt höstmöte i år. Det handlar om en 70-årig dam. Det handlar om en nu flygande J29 tunnan som en gång i tiden också egentligen återuppstod genom F10 kamratförenings medlemmars försorg. Det är det vi vill celebrera idag. Och vi hoppas att det ska bli ett bra program. Men först innan vi gör det så vill vi också inleda med en väldigt viktig del för oss. Vi är ju en frivillig organisation, det vill säga att vi har inga statliga stöd. Vi har ett kommunalt stöd på 60 000 kronor. I övrigt så får vi då förlita oss på våra intäkter. Men ibland så får vi också stöd och hjälp från olika organisationer. Och idag så är det då egentligen en stor ära för mig att, ja förlåt, programmet har ni sett genom tidigare. Är det så att säga en stor ära för mig att presentera Mats Nilsson, som är då Sparbanksstiftelsen Gripens, kan man kalla för värdställande direktör, så är på hemsidan. Tack så mycket. Just det. Ja, jag representerar ju Stiftelsen Gripen och arbetade styrelseordförande i Köpet just i dagsläget. Det är en liten organisation naturligtvis och vi bygger vår verksamhet på ideella föreningar som vi ger utdelning till. Människor som jobbar med egen kraft. Vad gör du jobbar då? Ja, ni gjorde det. Och, så det lever ju verkligen fortfarande. Men vi vill överlämna en check på de satsningar som vi gjort med belysningar, med IT-teknik och annat. På 243 000 kronor som ni hjälper. Jag vill tacka så mycket för det fantastiska jobb ni gör. Ni är mer än väl värda detta. Tack så mycket Mats. Och vi vet att vi får ett väldigt bra stöd av er. Och ett antal andra individer. Men vi har framför allt idag Gud Rudolf. Hade inte Bertil, Henry Olsson och Julius Hagander åkt upp till Flygvapenmuseet en dag i början av 90-talet och hittat en J29. Ja, sen valt den här biten att jag inledde med att ge en, kan vi kalla det för, väldigt snabb resumé över egentligen J29-tunnan och hur den egentligen kom till. Att använda fältet utan vi fick åka hit istället. Ja, det, och då flög vi in oss här, så det är väl min anknytning till F10, det mesta, men det finns mer sen. Pelle Björk till exempel känner jag ju väl. Jag ska berätta om honom. Ja, det är kanske lite vågat att berätta om minnen från F10 inför den här församlingen, men jag har faktiskt en del egna minnen som jag kan dela med mig av och inte betalat på mässan. Så att när han kom och landade där vid ett tillfälle, jag fick veta det, så jag sökte upp honom. Då stod han i kalsongerna på tredje division. Jag sa, Pelle, om du ska gå och äta lunch nu så vill jag att du betalar din mässräkning först. Hörru du, sa Pelle, om inte du är snäll, då ska jag stryka dig på listan över de som ska få betalt. Jag var tvungen att landa korrekt när det var sidvind. Så det höll man på att drilla oss då i detta. Sergeant Söderman hade jag speciellt som jag kommer ihåg som lärare. Markhöjd 3000 meter och det var heller inga bekymmer. Och så flög jag hem då mot F10 för att landa och det gick bra.
Man satt ju hela tiden och kollade att man hade kulan i mitten. Och sen när jag kom ut då på finalen mot banan, då hade jag haft då en kurvklaff och startklaff. Och så tog jag ut landningsklaffen. Och sen när jag tittade upp, då hade jag en bondgård här uppe. Men då var man så drillad. Jag tittade, trots detta, det var ju en skräckupplevelse, så att flygplanet hade vänts upp och ner nästan. Så jag tittade på kulan, trampade in den och flygplanet la sig rätt. Då märkte man ju att det här flygplanet, det var ju sidorodet man flög. Någon skelserv behövde man ju egentligen inte, för att det gick ju att göra tunnelroll med tunnan bara genom att trampa sidorodet. Så när, mer olika flygplan än Vampire och J29, det var helt onödigt att flyga Vampire. Det hade lika bra gå direkt från SK16, för det var ju mer sidorodet man flög på. Och de var egentligen gröna, men vi har klistrat på vita A4-ark så att de skulle se ut som skarpa robotar. Vi hade nämligen haft besök av CFV, som på den tiden hette Torsten Rapp. Han var högbefälhavare så småningom. Planet ännu äldre, men då fick vi på. Det här är väl från 64, kan det vara. Det här är andra divisionen, då hade jag väl flyttat över och var på tredje division. Men här ser ni där uppe, men de sitter ju inte på fälttanksbalkarna, utan det är ju särskilda balkar. Millimeters. Då kan vi ta nästa bild här. Här ser ni träffar med raket, jaktraketer. Det var ju en jädra snabb raket, tjusig bild. Men tack vare att det är en stillbild så ser det ut som att flygplanen ligger snyggt och prydligt på radion. Själva verket så flaxar det ju på det här viset. Det var rätt otäckt att ligga i en sån här lång flagg. 62 tog examen där som fältflygare. Och flög då J28 på Ljungbyhed. Och sen var vi 7 killar i min kull, vi var 21 stycken. Som togs ut och går direkt från Vampire till 35. Och vi åkte upp till Uppsala, gjorde tisen där och sen så gick vi över till Tullinge. Och det är den kärran som står på museet i Linköping. Sen kom ju då kamratföreningen och Bertil Bjerre och Henry Olsson. Bytte hydralsystem och, eller hydralledningar och allt möjligt så gick och plockade loss. Kollade man upp. Motorn tog sig ur och skickades upp till Arboga CVA. Ett par år senare så skulle den ner igen till Grass. Och då skulle Team 60 dit, en J32 från Målflyg. Och sen tror jag en JAS var där den såg aldrig, men jag tror det. Och då sa jag till P. Olsson som var gruppchef på Team 60 att jag hänger på er. Som extra flygplan. Nu hör det till saken att J29 var bara flyg. Man fick bara flyga i vackert väder, VFR som det kallas. Högsta höjden VFR var då i alla fall runt nivån på 6000 meter. Jag, nu är det tredje man som har glömt att fälla ut landstället på SK50. Det är lätt, det fixar vi. Så gjort det lite sen. Ja, vadå? Vi förbjuder dem att ta in landstället. Den här föreningen bildades 1997 i Trollhättan. Och då hade vi 2 stycken hundar. Det stora lyftet kom 2003. Då vi fick Gudrunov. Det operativa ansvaret för Gudrunov. På attacken och 30 grader, inte mer, det var skitenkelt, men inga problem. Och sedan flög jag jakt på F-12 och sedan på kadettskolan. Det är allt. Så 2 år jakt, 1 år attack. Jag har inte någon erfarenhet, men här finns ju andra som har så mycket mer erfarenhet. Start. Och jag bara fortsatt ut alla. Känner sig säkert på något sätt delaktig i allt detta vackra.
Ja, här har vi gubbarna från F10 som jobbar med våra flygplan. Och vem har ett bättre skrivbord än en Lansen Vinge? Va? Ja, det ligger till och med telefonen och där ligger glasögonen för draget, för glasögonen behövs ett par gamlingar. Men vilken miljö i en järnsmotor? Ja. Några bilder till på Gudrudolf. Och sen ville fotografen nödvändigt att vi skulle ha några bilder. Jag skulle ha några bilder med här som också följer med vår Viggen. Här har vi tonen och Viggen tillsammans och här 52. Ja, ni såg innan 35-an att Johan 56 som står var han bort. Den har ju varit med på uppvisningarna i år, lika väl som Jesper. Och sen så kom, fick ni hit den där som vi också har med oss. Anton, vi fick sedan Johan 56 som vi har och följer med oss. Vi har haft i år på Jersey. Ja, naturligtvis Gdynia och den stora flygdagen uppe i Uppsala där vi hade både Dekokärran och denna. Ja, tack. Jag kunde inte låta bli att ta med den här bilden därför att när jag började flygvapnet 1951 så hade jag en önskan i livet och det var att öva bli pilot, så var det att komma till F10. Och varenda gång som jag haft anledning att söka ett jobb så har jag skrivit främst F10, F10, F10. Jag var i flygvapnet i 44 år och det sista året, det 43 året, så fick jag äran att lägga en av mina divisioner, en AIS-division, här på F10. Tack så mycket. Jag skulle faktiskt vilja göra så här att de som nu har arbetat med Gud och Rudolf vill jag att ni kommer hit till mig. Så vi får presentera er ordentligt. Där vi också har biträtt så att säga, på olika sätt av före detta tekniker från F10. Och bara som en liten enkel gåva så vill jag utdela en liten bok. Och där står faktiskt lite grann om J29 tunnan i den. Och det är Bertil Bjerres bok där han berättar om sin tid i flygvapnet. Som ett litet bevis från oss i kamratföreningen för det som ni har gjort. Så kan man ju få svårt, jag ska ju inte vara stängd.